Välkomna till Metro Esport Magazine. Vi sitter här tillsammans, jag och Linda. Kim heter jag kanske ska säga först. Och där sitter Linda och vi har det trevligt redan innan vi har börjat ja, spela in. Ja, jättekul. Bra. Jättekul den här förmiddagen. Ja, en mysig, trevlig förmiddag. Hur tycker du att den här veckan har varit? Det har varit mycket grejer, känns det som. Känns som det? Ja, verkligen. På alla sidor, eller på sig, men... Jag har lite Dota news, men det känns som att det är mycket som är lite magert där. Vi hade Star Ladder, tänkte jag säga. Jo, Star Ladder. Varför brände ihop Star Ladder och Star Series? Det är typ samma sak. Men, Alliance var med där, de åkte ut mot Kingwin. Kingwin vann visserligen kvalet, men det kändes som att det var lite mediokert. Sen har vi TFT, svenskarna. De spelade Join Dota League slutspel. Ingen jättestor turnering, men de torskade också 2-0. Kändes också lite sådär... trevande, lite segt. Samma misstag. Duck börjar. Duck är fejden. Dota Asia Championship. Jag tror att den börjar igår. Ja, precis. Där har vi ju Optic och OG, så lite svenskar där. Men vi hade väl något svenskt Dota-event i Sverige i helgen? Förra helgen? Ja, du menar Dream League. Ja, absolut. Precis. Jag tänker inte på att det är i Sverige. Det är ju det. Alldeles nästgård. Ja. Det vart väl, Liquid ställde inte upp med sitt fulla lag. Miracle hade tagit sig en liten paus. Ja, chillade lite grann. Så de How come? Med... Eller varför det? Eller jag vet inte. Vad jag förstod det på snacket som att det är en minor så det spelar inte så stor roll. Liquid ligger bra till. Liksom. De kan pusta ut ändå så att de känner väl ingen stress. Och sen ville de chilla helt enkelt. OG ställde upp också då. De resolutions man pratade om förra veckan då, har ju hoppat av tåget där. Så de spelar ju med Bucking Mad. Och det höll inte hela vägen. Men Secret vann det eventet i alla fall. Så det har hänt lite Dota-saker. Men svensk Dota, jag vet inte vad som händer just nu. Inte? Är det kaos? Jag ska vara positiv. Det är ju jag som ska vara liksom energin framåt. Men det kändes trött. Kändes trött? Kan det kännas trött? Ja, det kan man väl säga att det är, ja. Tycker jag nästan. Ja, har du någon skvall på andra sidan? Eller? På andra sidan, on the dark side. Ja, on the FPS side. Nej, men det var ju lite CS-grejer. Eller två grejer egentligen som jag tänkte på. Mousesports vann ju. Det var en turnering i Östeuropa i Ungern, i Budapest. Jag förväxlar alltid Budapest och Bukarest, men det var i Budapest. Där Mousesports vann i final. Och Virtus Pro är ganska intressant, för de tog sig ända till final utan Taz. Taz är ju en legendar, liksom, en ikon som har spelat med det, den femman så många år, men han lämnade ju laget. Annan nyhet som var väldigt snackis under veckans gång var ju Taco. Det har gått lite rykten om SK och vad som ska hända, för att det har ju gått sådär för dem. De var ju topp, liksom. Tänker man CS och världens bästa lag, så var det ju SK man tänker automatiskt. Liksom. Men han... annonserade ut att han drar från laget. Liksom. Och det var lite rykten om det här innan också. Att, ja, Taco och någon spelare, två spelare skulle lämna och Simple och Flamey från Navi skulle hoppa in istället. Mm. Det var ett rykte som gick. Liksom. Mycket rykten i CS-världen alltid. Och folk sa, ja men shit. Och då, nu vet man ju inte vem som ska vara ersättare. Det börjar ju spekulera såklart. Men i alla fall, han annonserade av att nu drar jag. Och anledningen var att han inte var lycklig, hade han kommit fram till. Lycklig? Han var inte lycklig längre. Han insåg att jag är inte lycklig när jag spelar längre. Det var ganska fint. Jag skrev en krönika om det också, bara häromdagen. Just att jag tyckte det var väldigt fint att han annonserade det på det sättet personligt. Liksom. Mm. För oftast när folk lämnar så känns det... Men tror du man kan få lite bristande respekt för det? Liksom. Var du lycklig? Du ska prestera tyst med dig. Nej, men alltså, jag ser hellre det så än att... så här, I'm out of the team, thank you all. Det där är så opersonligt, det är bättre att vara ärlig liksom och så här. Jag tror att han skrev liksom att jag började känna mig olycklig och började ställa mig frågan vad det var liksom, och jag insåg att det var när jag spelade jag var olycklig. Okay. Så att det var därför jag tar det beslutet. Om det så är att jag behöver lämna laget så tar jag den, liksom, ansvaret i den bollen. Så att han kanske kände att så här, jag var väl anledningen till att det gick dåligt och... Ja, om man där känns så går det inte att spela vidare. Men jag har tänkt mycket på det där med att lämna lag och vara kvar i lag. Och på något sätt så finns det ju också liksom något sunt i att man lämnar ett skepp som sjunker. Mm. Liksom att man måste ta ansvar. Så. Men sen samtidigt känner jag också att har inte e-sporten på något sätt blivit mer slit och släng? Att man slänger ut folk. Jag tappar mitt öra. Än att man liksom håller ut som VP gjort. Men sen så kanske det och andra sidan så blir för långt om man tittar på NIP på slutet kanske. Att det var ju många som var på dem att ni borde ersätta folk. Ja, men det var ju, de hade ju alltid en lucka där de liksom
stoppa in och utspela Allu och Michael Lele. Och, alltså det var ju pitt. Liksom, de fick ju fylla den här fjärde luckan hela tiden. Jag vet inte, det är klart att det, om ett lag inte funkar ihop, det är klart att man behöver byta då. Men någonstans så, ibland kan jag känna att många ger upp för tidigt. Alltså jag har ju någon sån här slags kanske naiv vision, för att när jag spelar så jobbar jag mycket med just det här med liksom gruppdynamiken och hur laget var. Och det känns som att om man hela tiden har en proffsscen med folk som byter spelare, så då blir det aldrig att något lag får den här riktiga gruppdynamiken. Mm. Eller så spelar man bara ihop typ under den här, du vet, kärleksfasen, och sen så gör man slut helt enkelt. Och jag vet inte, det känns som att det skulle kunna finnas mer potential att hitta i det där. Mm. Vi pratade lite grann briefly, kort om det du och jag också, att satsar så mycket lag på det här med mental coaching, alltså att hur man hänger ihop och sådär. Jag vet inte, det kanske finns mer att hämta där. Mm, absolut, det tror jag verkligen. Så är det ju Dota också, det blir ju som Loda vi ju hårt kritiserar för att inte han lämnar laget, eller för att, alltså, man hittar ju en syndabock, så det ska man inte kanske heller följa. För Iberg fick ju mycket skrot i nipp och sådär, liksom, duger de eller inte? Och jag vet inte, det kanske beror på tittarna, och folk är ju rätt så. Alltså du vet, man vill gärna såga någon. Ja, och så här, för alltså, som community, det första man tänker ju så här, ni måste förändra. Men det kanske inte alltid handlar om att förändra, det kanske handlar om att förändra mentalt, liksom. Hitta ett nytt sätt att så här, förändra inifrån. Ja, men precis, ja. Exakt. Lite mindfulness. Precis, ja. Så att, ja men det var veckans CS. Var det veckans CS? Du tyckte det lät som att du hade massor. Ja, men det var de två grejerna jag kom på så här, som var värd att ta upp idag. Du, vi har en justering i programmet. Mm. Ja. Berätta. Ja, det är jättespännande. Jag vet inte den som har kommit. Jag måste läsa innantill. Jo, men jag är rätt ute nu. Vi ska faktiskt redan nu kolla på veckans ninja. Daimyo, look. We got a possible win. Sen ninja. Spela direkt utan registrering och få vinsten på banken inom 5 minuter. Ninjacasino.com. What do you want? Okay, I'll kill one in a second. In apps, pit and bowling. Okay, wait, I'll kill site. Pit. Yeah, underneath bell. Have to sit 80. Oh! Oh, let's go. Oh! Alltså jag bara, det här händer inte. Jag tycker det är så sjukt att han... Det var inte ens ett ace. Eller var det ett ace? Nej. Jason R. Eller? Ja, men jag menar att det var bara 4 kills totalt. Ja, eller 3. Han fick ju 3. Ja, han fick en i början. Jo, men jag tycker det är sjukt att han går liksom inte dit och dit. Och han kör så här. Alltså, ja. Jag tycker det är så absurt hur snabb han är på det liksom. Ja, men CS, alltså... På Quake 1-tiden när jag började spela då ville man ha hög sens för att hinna med och kolla på vinklar och så. Det funkar ju inte riktigt CS. Så det ser så absurt ut när de drar också. Alltså, ja, drar hela armen. Ja. Och sen så går det så här sakta. Jag vet inte. Ja. Ja, det var ganska snyggt. Verkligen, det håller jag verkligen med om. Ni kan ju faktiskt själva vara med nu och eventuellt synas bland de här klippen. För vi kommer göra så framledes så att man får skicka in sina egna klipp. Och nu ska jag fuska för att jag ska titta. Ja, precis. esport@metro.se. Där skriver ni ett mejl till helt enkelt och länkar till era klipp. Så har ni chansen att få hänga med här. Kanske blir du veckans ninja, tror de det. Vi har ju någon mer med oss, så slipper lyssna så mycket på oss. Ska du presentera eller ska jag? Jag tycker du gjorde det så bra för oss, så jag tycker att du får ta den. När vi testade? Ja. Jag kommer inte ens ihåg hur jag gjorde det. På tal om frukt, här har vi en orange. Var det så jag sa? Ja, välkommen. Det funkade bättre under repet, tror jag. Jag tycker det funkar bättre under repet. Grejen är ju så här, att vi brukar ju faktiskt köra förnamn. Så Jon ska vi välkomna hit. Jon, du borde ju inte kräva en presentation. Men jag tänker ändå presentera det för de som inte vet bättre. All right. Jag heter Jon Westberg. Jag är 23 år gammal. Spelar Hearthstone professionellt. Jag har spelat i alla turneringar du kan tänka dig inom Hearthstone. Jag är med i World Championship nu senast januari. Kommit tvåa i WSG, tvåa Summer Championships. Vunnit två Dreamhacks. Och vunnit IEM Katowice som var min breakout performance. Och två stycken Seed Story Cups.
Det är väl ungefär det, de största accomplishmentsen jag har. Skulle du säga att du är Sveriges bästa artsonspelare? För tillfället skulle jag säga det. Vi hade ett riktigt läskigt lag med Alliance med både powder och ostkaka. Och då ostkaka till exempel vunnit Worlds en gång. Men båda två valde att avsluta sina karriärer för några månader sedan. Oj, så, ja. Nu är det lite ensamt där. Vad är det med Hearthstone och mat? Tänk så här, orange, apelsin liksom, och så bara ostkaka. Jag blir typ hungrig av det. Nej, jag ser bara färger. Ostkaka, det är väl gyllengul och sen orange. Jo, det finns alltid två sidor om inte. precis. Men hur kommer det sig att du fastnar för kortspels? Liksom? För du har spelat Magic, The Gathering. Ja, precis. Jag tror nog att det bara varit så här... Jag har alltid gillat att tävla liksom, så här, innan... När jag var yngre så höll jag på jättemycket med olika sporter och så vidare. Sen så var det bara någonting med det här att... så här, sport kanske, eller fotboll, innebandy, det var kanske inte riktigt min grej. Jag fastnade... riktigt för att åka runt med vänner och tävla inom Magic. Sen så var det väl helt enkelt det att det var det jag hade spenderat så mycket tid på. Och när Hearthstone kom ut så var det bara en rätt så naturlig övergång. Så jag tror nog mer att det är en slump att jag bara hamnat in på kortspel. Att det kunde lika gärna varit vad som helst annat. Men jag är väldigt glad att jag halkade in på just det. När fastnade du då? Well. Vad var det som gjorde att du fastnade? Fastna låter ju hemskt. Ja, fastna låter hemskt, men det är väl rätt så bra beskrivet, antar jag. Nej, men det var nog när jag var 12 år gammal och började spela Magic. Jag kvalade till någonting som heter var junior SM väldigt tidigt. Och det tyckte jag så här, som en liten knodd på 12 år var det hur coolt som helst. Så... då spenderade jag så här, resterande 8 månader innan själva turneringen var med att spela Magic. Och så gick det rätt så bra på junior SM. Och vid det laget så var jag fast och hade fått så mycket vänner via Magic. Så det var liksom så här, om jag slutade spela så var det också väldigt många av mina nära vänner som jag inte skulle se lika mycket. Ja, så det blir lite en sån grej också. Liksom. Samma sak. Men övergången till Hearthstone då? För att det är ju en annan sak ändå, eller? Ja, nu så var det så att när Hearthstone kom ut var det vid en tid och väldigt många av dem jag lärde mig spela Magic med, de hade slutat själva och jag var en av få som var kvar, så jag spelade väldigt mycket online. Nu så är jag fortfarande vän med nästan alla dem, men bara att vi inte spelar spel tillsammans längre. Men och då så spela Magic online, det är kanske inte det bästa programmet som gjorts i världshistorien, om man säger så. Och så kommer en vän och berättar om mig att Blizzard har nu släppt det här nya kortspelet Hearthstone, och jag fick en beta key väldigt snabbt. Liksom, om jag ändå la ner multiple timmar om dagen på att spela kortspel, så kunde jag väl lika gärna göra på ett program som var liksom så här, rätt mycket mer smooth liksom. Och fixade ett par vänner där som var väldigt seriösa om att bli bra på Hearthstone snabbt. Och vi började gå med i turneringar ihop. Och sen så det ena ledde till det andra. Och sen så hade jag kvalat till EM Katowice där 2015 som jag lyckades vinna. Och sen dess har det bara varit full fart framåt. För mig känns det som att det var igår liksom. Mm. Men jag tänker så, vad är största skillnaden på Hearthstone som e-sport och typ MOBA FPS liksom? Det är väl mer att Hearthstone är så här slow paced. Det är inte några mekaniska skills riktigt som kommer in när man ska spela Hearthstone, utan det är långsamt, det är mycket tänka, det är lite mer som säg poker eller schack liksom, medan som på klippet vi såg precis när jag kom in, när så här, otroliga reaktionsförmågor, det är inte riktigt någonting jag har så mycket behov av. Och mycket att ta risker och liknande. Väldigt mycket mer likt schack eller poker skulle jag säga, än vad till exempel allt detta mekaniska och det taktiska är fortfarande där från både Counter-Strike för det är det och Dota. Att när vi diskussioner om liksom, du vet, spel mot spel och så, i och med att det inte finns någon mekaniskt moment i spelet, betyder inte det att man kan lägga otroligt mycket mer tid på att tänka eller tänka sönder eller strategia
istället då? Jo, det blir ju verkligen så. Det som inte lyfts upp lika mycket från Hearthstone, det är liksom så allt man måste förbereda sig inför varje turnering. Berätta om det. Mm, och det vill jag verkligen veta också. Jag har jättedåligt koll på det. När man går med i en Hearthstone-turnering så är det ofta så att du istället för att alla kommer in på samma bana så bestämmer du dig för fyra kortlekar du ska ha med dig till varje turnering. Så man kan säga det, att en turnering kan vara vunnen eller förlorad redan innan du spelar din första match. Bara när du har tagit med bara valet av lekar. Så det är liksom hur viktigt som helst. Så inför de otroligt stora turneringar, till exempel inför World Championship som jag spelar då. Det är nog den jag har tagit seriösast av alla turneringar jag spelat. Så satt jag tillsammans med mina speltestningspartners i liksom var det säkert 10 timmar om dagen i 2,5 vecka, någonting sånt, och gjorde ingenting annat än att jobba på spreadsheets, räkna ut procent, räkna ut hur olika lekar matchade upp mot varandra. Det är verkligen hur mycket arbete som helst. Mm-hmm. Mycket sånt här, så nästan så känns som så här läxor man hade i skoltiden verkligen. Så här. Skolan är därför, eller hur? Nej, det gör jag verkligen inte, tackar. Men det blir mycket sånt. Så här. Man ska räkna ut liksom hur procent och matchups och hur det brukar ofta finnas här runt så här säkert 10-20 lekar du kan välja mellan, och du måste veta exakt hur alla spelar ut mot varandra och vad man vill göra i alla olika matchups och så vidare. Och sen så efter detta långa arbete så har man då kommit fram till att det här tror vi att andra kommer göra, det här ska vi göra för att arbeta mot dem, och så här ska vi göra det. Och sen så gäller det ju såklart att man också har listat ut hur man ska spela alla sina lekar, för det är ju det själva turneringen kommer ner till i slutändan. Men handlar det mycket när du möter någon, vem det är du möter eller vilken lek du möter, hur är balansen där? Jag skulle säga att om jag möter en spelare som är mycket sämre än mig, då spelar det inte så himla stor roll vilka lekar vi kör. Även om jag kör en viss lek som är väldigt unfavored mot min motståndare, så borde jag ändå kunna edge ut det på att jag är väldigt mycket bättre spelare. Mm. När man kommer upp till toppnivån så är det faktiskt också väldigt mycket, alltså så här, även fast det finns de som är så här, ansedda som liksom så här, de stora titanerna inom Hearthstone som nästan aldrig gör misstag, så är det fortfarande, det finns inte en serie av Hearthstone som har blivit perfekt spelad någonsin och kommer troligtvis aldrig hända. Det är så mycket val du måste göra liksom. Jag tänkte vi skulle titta på ett klipp och du får berätta lite grann vad det är för någonting som vi ser. Jag tror att du minns det här väl. Ja, det här minns jag väl. Det här är i finalen av Summer Championships. Det står 2-2 i matchen och vi båda spelar en kombolek som går ut på att få ihop en tvåkortskombo. Och när du får ihop dem ihop så vinner du spelet. Du ser så bekymrad ut. Ja, men jag är väldigt bekymrad här. Det här är en enorm risk jag tar. Alltså. Han är nervös också. Ja, vi är jättenervösa. Vi spelar om Summer Championship-titeln, vilket är en av de största titlarna du kan vinna i Hearthstone. Jag sitter likadant. Och när man har mer än 10 kort i handen och försöker dra ett kort så förstörs bara kortet. Och jag hamnar i en situation där jag kan förstöra 6-7 kort tror jag det är, som då Surrender inte får använda för resten av matchen. Om jag träffar en av hans två kombodelar så är det över. Då har jag vunnit hela Summer Championshipen. Men jag missar båda kombodelarna. Eller visar jag att han hade en i handen sen innan. Och sen så får vi reda på senare i det här gamet att hans andra kombodel var det absolut sista kortet i hela hans lek. Och jag hjälpte honom att komma närmare det istället genom att dra honom, säg 8 kort eller vad det var. Det som avgjorde där var att jag valde att ha en väldigt risky line of play där. Med att försöka bränna en av hans två kombodelar. Och jag misslyckades. Om jag inte hade gått för det playet i det tillfället och istället försökt spela
eller mer safe att bara spela mitt game istället för att försöka vinna matchen direkt där, så hade jag absolut vunnit det där gamet och gått hem med Summer Championship. The shadowy thoughts of despair are coming over Orange right now. And the math does indeed check out. Balin, Mind Blast, Holy Smite, Circle of Healing, all the damage he needs. We have a champion. Surrender from South Korea is your Hearthstone Championship Tour summer winner. Men jag tänker, hur mycket spelar RNG roll? För det känns som ganska synonymt ord när man pratar om Hearthstone och sådär i det här fallet. Ja, det är ju, folk gillar ju att säga att RNG spelar väldigt mycket roll. Och det låter väl lite självgott att säga liksom, när man sitter i situationen man gör och säger att det faktiskt inte spelar så mycket roll som folk tror. Nej. Men det ligger mycket i det. Eller alltså, det man ska säga där att det är inte, allting Hearthstone handlar om det att man tar risker vid olika tillfällen. När det finns kort eller effekter med random outcomes, så är allt liksom så här kalkylerade risker. Ibland så har du liksom dagar eller matcher där du inte liksom träffar en enda gång när du tar en risk. Och det suger visserligen, men om du drar ut det på det stora hela, så det finns en anledning till att man ser toppspelarna gör bra ifrån sig om och om och om igen. Till exempel bara om vi kollar på det här året och folk som har samlat mest poäng inför World Championships detta år, så ser man liksom att det är de bästa spelarna som ligger i topp. Och jag tror inte att det är någon tillfällighet liksom. Hur ser liksom en vanlig vecka ut för dig? Vanlig dag, vanlig vecka? Hur mycket förbereder du? En vanlig vecka ser ut som vaknar, spelar Hearthstone, glömma bort att äta, sova. Men nej, jag skojar. Lägger du den här telefonen så här, när du vaknar, du bara, ska bara dra ett game. Så det händer, det händer. Det gör det. Ja, när du badar, när du är på toa. Det är lite, jag ligger jätteofta i vår soffa och har en stream från Chromecasten på tvn och ligger och spelar lite games på telefonen. Ja, det är min. PUBG har ju kommit till mobil nu, så att jag testade det. Jag kom tvåa första gamet, PUBG, på tal om mobilversioner och PUBG och Fortnite. Ja, men det är helt sjukt. Alltså, jag förstår ett spel som Hearthstone på telefon. Alltså, det är ju så här, det är liksom, det är inte så många klick, så här, men springer på ett FPS Battle Royale-spel så här, och bara. Det är väldigt mycket knappar. Jag såg en av mina Hearthstone-vänner spela Fortnite på mobilen på en av turneringarna jag var på den här månaden. Och det såg inte så kul ut. Nej, det såg rätt så hemskt ut. Men jag har inte testat det själv, så jag ska inte säga någonting. Det känns konstigt liksom, att spela ett FPS på mobilen. Ja, men mobilspel. Ja, jag är för gammal för det. Det finns ju en massa så här Dota-rip-offs också. Typ MOBA. Mm. Det måste ju också vara jättejobbigt. Man klickar liksom över hela skärmen, så då kan man dra ner typ menyn. Med så här mitt i allt, liksom. Ja, för tjocka fingrar kanske. kanske det är problemet. Men du pratade bara mycket om att du började med Magic för att du hade mycket kompisar och du, ordet kompis kom upp många gånger. Jag tänker mig att Hearthstone är ett ganska ensamt spel. Du spelar ju helt själv. Hur är det på events och sånt? Ja, det är faktiskt en rätt så vanlig missuppfattning med Hearthstone. Just att du spelar aldrig dina games ensam. Det gör du aldrig, eller ja, det finns turneringar. Teamturneringar är ju spel tillsammans folk. Men just det här att förbereda sig inför en turnering och allting sånt som behöver görs för att förbereda sig inför en turnering, det finns inte en chans att en person kan göra det alldeles själv. Okay. Och speciellt inte att ha folk att bolla idéer med är hur viktigt som helst. För att liksom så här, det finns bara så mycket en person kan komma på och man kan gå fel vid något tillfälle och då folk som rättar en och säger nej men hallå, vi har tänkt så här och det kanske så här ska jag istället. Så inför turneringar, så då jobba inför turneringar som då jag anser som nästan det viktigaste, så har folk liksom sina speltestningsgrupper. Nu är Hearthstone lite speciell på det sättet att det här behöver inte nödvändigtvis vara inom ditt lag som du är signat för. Okay. Till exempel, jag är nu ensam på Alliance. Men min speltestningsgrupp består av, vi har mig på Alliance, vi har Mitsu Hyde som spelar för Red Reserve, vi har Shinnoi som är på Gamers Origin, vi har Hunter Ace för Northern Wind Gaming, Glazer för Fate to Karma, och
Hur bildas den gruppen? Ja, ja, vi är alla personer som gillar träffas på turneringar. Märkt det är lite att vi... som skrims, alltså i CS när man skrimmer mot andra lag. Alltså, det är väl lite man kan skrimma mot. Ja, ja, fast då så är det väl... Nu vet jag inte riktigt hur skrims är. Jag vet vad skrims är och hur de fungerar. Alltså, men som jag tänker mig så här, då kanske du inte visar alla dina strategier. Nej, tänker, nej, det är jag vet inte. Men här är, så här, här är allt upp. Ja då, allting är helt uppe. Okay. Men så kommer du få möta den personen sen i turneringen? Då, men det är det, eftersom turneringen brukar vara så pass stora. Brukar vara liksom så här 200-300 pers. Mm. Och vi är 5 stycken som möter varandra. Då så, som jobbar tillsammans, det är mycket mer värt än off-chansen att vi kanske möter varandra. Ah, okay. Ah, och, yeah. Och om det är så att vi möter varandra, då är det fortfarande... Sure, vi kanske har samma lekar, ibland inte, ibland har vi det. Och då kommer det bara till som någon spelar bättre än andra. Så men då är det ganska bra ju. Vilket kort som kommer i vilken ordning, liksom, eller? Ja, och, men det är också... Någon kan ju råka göra ett misstag liksom, i någon serie. Och det finns massa strategiskt även fast man spelar, säg 120 kort lika. Du tror du Hearthstone behöver göra någonting för att fortsätta vara en relevant e-sport? Jag tror att Hearthstone går i mer och mer rätt riktning. Det har varit väldigt kaotiskt och om vi jämför det med 2015 när jag kom in i scenen så var det väldigt mycket skeva grejer som hände. Liksom. Det var att liksom så här stora streamers fick invites i turnering hela tiden och så vidare. Okay. Men nu så har vi, nu är 2018, har vi en jättestadig Championship Tour alltså, som också får väldigt mycket exposure. Liksom. Det finns massa, alla svär för samma sak, vilket är att du vill kvala till 16 manna World Championship som händer i januari varje år från numera. Och alla kämpar för det är 1000 grejer du måste ta dig igenom nästan för att lyckas kvala till det här. Du har först olika säsonger på 4 månader i taget där du måste samla de här World Championship pointsen. Och då måste du vara bland de 64 bästa i din region, så 64 bästa i Europa, kvala då till någonting som heter playoffs. För om du går topp 4 på playoffs så kvalar de 4 bästa från Europa, 4 bästa från Amerika, 4 bästa från Kina, 4 bästa från APAC-regionen. Vad heter det? APAC. Asia-Pacific. Ah, okay. Asia-Pacific. Men du tycker att det systemet funkar för att få fram det här, alltså att det känns bra liksom? Absolut. Om vi kollar på World Championship det här året, nu är jag med där, men då kan man också se det att det var verkligen 16 av världens bästa spelare efter alla de här kvalturneringarna. Så liksom slutade det med att vi hade 16 av de absolut bästa du kan få fram i hela världen med nästan inte ett enda undantag bland de här 16. Jag tänker att om du ger han ett av dina kort så han får vara med på den här grejen vi gör. Okay. Du behöver inte kolla på det. Det är inte det som är viktigt utan de här som får kasta sen när vi avslutar. Du vill verkligen så här jämlik. Ja, alltså, bara... dela jämlik. Tekniken är att du gör så här och sen skruvar upp i luften. Men det är sen när vi avslutar först. Vill jag verkligen... Ja, men du får bara en chans att du måste göra det här okay. Först vill jag säga stort tack för att du kom hit. Men tackar, det var hur verkligen. Kul som helst att vara med. Och det hörs att du har en jobbig röst och du har ändå kämpat dig hit. Det är jättemycket. Druckit bra, så det gillar du. Jag gör mitt bästa för att hålla det med liv, men det var lite mycket med castingen i helgen. Det har inte varit något bekymmer för oss alls, utan jag bara menar att man hör att det faktiskt har varit slitsamt för dig. Hörrni, där hemma kommer att skicka in klipp också så att ni inte glömmer bort det. Gav jag bort min fusklapp? Nej, esport@metro.se så kan det bli veckans linje också. Nu är bara en sak kvar att göra och det är att säga tack för idag!